Då är vi tillbaka på Zandvoort i Holland. Nu är det dags för DTM och Alex, drömläge för Mattias Ekström. Ja, jag har gjort en kanon kval och står ju då först. Audi visar sig gå väldigt bra på den här banan. Och det har de verkligen utnyttjat. Så vi har Mattias Ekström i pole position. Före Timo Scheider. Scheider som leder, Ekström som ligger fyra i mästerskapstabellen inför det här. Han vann ju det första loppet den här säsongen men har inte vunnit sedan dess. Men stor chans idag alltså efter det där fina kvalet. Han har ju faktiskt vunnit här två gånger. Så det är en bana som passar honom väldigt bra. Och vi kan gå igenom startuppställningen här tycker jag. Då har vi Mattias Ekström då i pool före Timo Scheider. Vi ser om vi kan få upp en bild på. Här är vi i alla fall en översiktsbild på Zandvoortbanan så länge tills vi får upp startuppställningen här. Och vi ska få en intervju med Mattias Ekström för start. With me now is Mattias Ekström, who seems to be in a very good mood. Good morning. Now, Mattias, you seemed absolutely to be raving yesterday after the qualifying because you were in pole position. When was the last time you were in pole position? Actually, I don't even remember. It's a long time ago, but last time I remember was on my birthday last year in Mugello. That for sure I know. And tomorrow is my birthday again, so maybe I can make myself a nice present today. I was just going to say it would have been an absolutely thrilling present if you actually aced this race today. But how hot is the race going to be? I think the biggest competitor for the race win is actually consistency of tires and making good start, good strategy, and just stay out of trouble and make the performance what we can do. And now the weather is very unpredictable. What are you hoping for? For it to stay dry or maybe to rain? Yeah, I mean, if it stays dry, I think that's the best for everyone. And it's also when you're up front, it's always the nicest. It's the weather can stay consistent. But if the rain comes, I'm not so bothered. I feel we are also good sorted if it's turning wet. All right. Thank you very much, Mattias, and good luck for the race. And now back to you guys. Ja, tack så mycket för det. Mattias Ekström alltså i pole position. Som tvåa startar Timo Scheider som leder. Trea Tom Kristensen, fyra Jamie Green. Och sen på femte plats först har vi en Mercedes Bruno Spengler. Och på sjätte plats Martin Tomczyk. Det är väl de vi ska hålla koll på allra främst här. Ja, han hoppades på torrt väder, Mattias. Ja, och framförallt bara stanna utanför trubbel som man säger. Komma iväg bra i starten och sen så försöka bara få upp en lucka så att han kan få det här andrummet och göra då, hoppas på att göra två bra depåstopp bara. Och det vi ser nu, det vet ni såklart, uppvärmningsvarv. Alla bilarna kör ett varv, inga omkörningar, bara för att värma upp däcken, få koll på så att allt funkar innan man ställer upp för start en gång till och sen. Det gäller ju verkligen att värma däck här nu, slingra bilen så mycket som möjligt så du har fästet under första varvet, för det är mycket avgörs redan på första varvet. Och speciellt på den här banan då som vi har pratat om tidigare, är svår att ta sig om på. Det gäller ju även de här bilarna, för de är också uppbyggda med mycket downforce. Har du inte luften eller trycket på bilen så blir det svårt att komma med samma hastighet som du var med. Så det kommer bli ett spännande första varv tror jag. Många kommer försöka utnyttja och försöka göra en bra start och sen ta sig om. Vi ser alltså startgriden rullar här. 18 Stoddart och faktiskt 19 och sista plats Ralf Schumacher. Kvalade sämst av alla alltså, och han har inte riktigt lyckats den här säsongen. Nej, DTM är ju en liten omställning. Det är ju standardbilar först och främst, och det är inte lätt att hoppa in från formelbil och bara direkt in i standardbilar. Sen så är ju Zandvoort en svår bana. Han har ju antagligen inte tävlat här tidigare. Kommer från Formel 1, hoppa in på Zandvoort med DTM, det är tufft. Och som han sa i intervjuer här tidigare att de helt enkelt inte får till det. Han skiljer inte från sig, utan det fungerar inte bara. Utan han kommer i alla fall inte bli omkörd i starten som han så glatt uttryckte det. Nej, det ska han slippa bli. Startar alltså sist Ralf Schumacher som var den stora snackisen inför DTM-säsongen. Men som fortfarande väntar på sina första DTM-poäng. Formel 1-stjärnan.
Mycket folk har samlats nu. Det var inte fullt så mycket under Formel 3-loppet tidigare här under söndagen. Men till DTM:en, huvudtävlingen, så börjar det nu fyllas på runt den här banan som alltså ligger bara ett stenkast från havet. Sandfort, en badort i Holland. Och man får se upp för sand på banan här. Ja, det ligger på sand, bland sanddynerna, och det är lätt att det blåser in lite sand på banan, och det är väldigt hårt utanför spåret. Så det gäller verkligen att hålla sig i raceline. Och omkörningar kan då vara svårt, eller det är ju därför bland annat omkörningar är svåra här, för att går du utanför spåret så är det halt. Här ser vi dem stanna i sina startpositioner. Vad gäller nu? Hålla motorn igång? Det gäller framförallt att hålla varvtalet på motorn och sen bara sikta på att det röda ljuset ska släckas. Och Mercedes mot Audi är det som gäller, som ni vet, i DTM. Bara två bilmärken representerade. Audi har ju haft en bra historik här på den här banan och passar ju otroligt fint, till skillnad från tidigare banan Nürburgring, där Mercedes var lite mer kompakt. Och där går starten, och Mattias får en bra start där. Det är Jamie Green som får en dålig start, som ni såg där från tredje plats. Han tappar bak. Men Mattias går in och fint och stänger på insidan. Ekström före Scheider. Och Christensen ligger väl trea. Den vita Audin. Bruno Spengler tar några placeringar upp på fjärde plats. Ja, det är Green som har tappat ända ner till sjunde plats, ja, i starten som du sa. Tom 25, det är resta sexa. Ekström i täten, klarar starten. Vi såg ju i Formel 3 att just starten och den första kurvan där, det är de tuffaste partierna. Tarsan-kurvan är som den första kurvan heter. Den bjuder det verkligen in på omkörningar, för det är en velodromkurva. Och det går bromsa sent in i den. Här kommer de upp i det snabbaste partiet och ner mot Marlboro-kurvan, som är ett av omkörningsställena i utgången på den här. Här såg vi också Formel 3-bilar i trubbel i det där partiet på banan. Men hittills inga problem för Ekström där framme. Han är ju då jagad av mästerskapsledaren Timo Scheider, som har visat sig vara bland de absolut starkaste. Det är kul att Mattias har fått upp formen här. Ekström inför det här loppet alltså fyra i tabellen. 7 poäng bakom Scheider. Så att... Ja, och de rycker ju direkt båda två, Mattias och Timo. Tom Kristensen hänger ju inte med i deras tempo på första varvet. Fyra och det bilar i topp just nu. Tomczek tog sig upp på en fjärde plats där. Han tog sig om Bruno Spengler ner mot Marlboro-kurvan där nere. Och är Spengler bäste Mersa-förare på en femte plats just nu. Inga större omkörningshot, där har vi... Det är Christian Albers som försöker sig om, va? Albers, ja, i den orangea bilen med nummer 21 på. Och han är ju en av de förarna med Formel 1-rutin. Kör 3 år i Formel 1. Första året för Minardi och sen Midlands F1, och sen som gick över till Spyker. Han har ju mycket rutin. Liksom Ralf Schumacher, men ändå, de hänger inte med riktigt i touringcar-killarna här. Och tjejerna framförallt. Jag har ju faktiskt 2 tjejer med i startfältet också. Katrin Legg och Susie Stoddart. Som fortfarande jagar sina första poäng i år. Fick vi titta in hos Scheider lite, och här ser vi just Albers i rejäla problem. Ja, det är inte alls. Han måste ha gått in i räcket. Ska vi se vilken kurva det är, om det är Chevlan-kurvan. Albers, holländare, hemmaförare här. Jag tror han försökte attackera Susie Stoddart för 16:e platsen och gick av. Och han missbedömde ingången där. Starten i repris. Där inte så värst mycket händer. Det är Jamie Green, får ju jättedålig start och blir omkörd på båda hållen där av Tomczek och Bruno Spengler. Så Green i den vita mässan där. Nu får vi se inne hos honom också. Där kommer Tomczyk. Ja.
This time I start en helt green. Ja, här ser vi en repris på Albers. Han, tekniskt fel helt enkelt. Det är en vanlig... Nej. Förlåt, han går ju bara rätt av i den åkurvan här. Går rätt in. Han med sig för mycket fart i utgången och går rätt av i den åkurvan, ja. Och in i räcket. Och det är ju färdigkört för honom idag. Här får vi en fin repris på det från... Och det är en otro. Det är en... Det var mycket kolfiber som gick. Ja, rakt in i plåträcket där för Albers, och då var dagen över för det såg lite mystiskt ut bara, att han gick av, för det är inte en kurva man åker av i normalt sätt riktigt där, om det kan vara något tekniskt fel, så det är svårt att se att man går av på det stället riktigt. Banrekordet på den här banan har Gary Paffett, engelsmannen. Han satte det för 3 år sedan. En 34, lite drygt, körde han på då. Han finns med idag också. Nu är det ett år äldre bil. Ja, just det. 12:e plats just nu. 10 sekunder bakom Ekström. Sivert Schumacher har klättrat en placering i alla fall. Tatt sig om Katrin Legg. Men Ekström, han brukar köra bra i ledning. Han är en svår att ta sig om. Ja, framförallt är han duktig på att hålla huvudet kallt och kan verkligen bara fokusera. Här ser vi ju, han har ju sin lucka där han gör inga misstag. Men det ska mycket till för att Timoteid ska stressa honom till ett misstag. Och Tom Kristensen, han var inte tillräckligt snabb första varvet och tappade den där luckan, och nu klarar han inte ta i kapp det riktigt. Men det måste till ett misstag från Mattias och Scheide för att han ska kunna komma ikapp. Här ser vi också ett pitstop window mellan 10 och 29. En ganska rejäl lucka som de fyra Audi-bilarna i täten har fått. Och det resta här på 6:e plats. Ja, Mercedes hänger inte riktigt med här på Zandvoort. Det är ju en klassisk gräsbana det här. Till skillnad från då stadsbanorna som vi har varit på här på Nürburgring. Nej, de kör på Nürburgring, förlåt, förra helgen där. Det var efter att andra upp med som körde också på K. Men de körde ju bara på Nürburgring som enda stadsracebanan. Och där hängde inte Audi riktigt med. Men där var verkligen Jamie Green som satte pace under hela helgen. Vi tar och bryter det här för lite reklam, men är alldeles strax tillbaka med mer DTM. Ekström alltså i ledningen just nu. Och på Zandvoort är Mattias Ekström alltjämt i ledningen med 32 varv kvar. Men den är ganska liten dock till Timo Scheider. De två har ett bastant grepp om den här tävlingen. 8 tiondelar före är han. Och därefter är Tom Kristensen på tredje plats 3,3. Man tappar ju egentligen den luckan på första varvet. Var inte riktigt med på första varvet. Fick väl hålla upp Tomcheck lite också. Och sen ett bra hopp ner från 304 till Spengler och Mercedes-gänget. Ja, de har svårt att hänga med här och det syns. Audin går väldigt fint här på Zandvoort i de här långa, snabba, svepande kurvorna. Medans Mercedes helt enkelt har inte riktigt fått till bilen lika bra. Får vi åka med på det resta i Seblanc-kurvan och ner mot Marlboro-kurvan här. Ligger i rygg på Bruno Spengler. Här ser vi dem. Spengler och det resta i den svarta bilen. Det resta som vann på... I Tyskland, tidigare på Euro Speedway, banan i Lausitz. På det resta tävlar jag tillsammans med 2004 när vi körde Formel Renault tillsammans. Han är ju
kommer ju från formelbilsklasserna och har nu fått då gå över och köra standardbilar DTM som han verkligen har förvaltat bra och gör ett starkt intryck på Mercedes, tror jag. Han och Bruno Spengler. Bruno kommer från go-kart och sen Formel 3, sen nu då DTM. De gör ju båda fantastiskt bra ifrån sig och sätter ju egentligen de äldre på plats här. Så har det varit den här säsongen. Det är de unga som har varit bäst. Timo Scheider som leder till exempel. Ställningen i mästerskapet inför den här tävlingen är Scheider 32 poäng, Green 2, 31 poäng, sen Di Resta och Ekström alltså 4, 7 poäng bakom ledande Timo Scheider. Det börjar bli dags för depåstopp. Här ser vi dem. Mercedes gör sig klara för depåstopp. Det är ju Spengler och Green, alltså Mercedes-gänget, som är antagligen på väg in här nu. Ekström och Scheider trummar på. Snart kört. Tom. 10 varv, då får man gå in i depån. Tomček har börjat närma sig Kristensen också, ser vi här. Det såg vi även förra helgen då på Norrisring där. Kristensen hade lite svårt att hänga med i racetempot. Han var snabb på kvalet, men sen när det väl var race så tappade han lite grann. Ser vi här i bakgrunden att Mercedes-förarna viker in det på. Spengler först, ja. Jamie Green också. Även Rockenfeller. Hela Mercedes och även då Audi där går in i det på. Jarvis, Puffett. Jamie Green, den som har mest att förlora här, ligger alltså tvåa i mästerskapet men bara sjua ut på banan. 3,7, det är bra stopp. Båda två, Green och Spengler. Vi såg på Norrisring var 3,2 bland de snabbaste. Här blir det trångt. Det gäller då. Jarvis som gör ett riktigt långsamt, dåligt i påstopp. 6,5 sekunder tappar han på. Jarvis är nog irriterad. Han ligger bakom och blir uppehåll där. Den gode Oliver Jarvis som kommer då och körde Formel 3 förra året. Även blandat med A1GP. Den nya nationalitet där de kör för sin nation i formbil som man kan jämföra lite med GP2 i prestanda nästan. Och nu då får sadla om till DTM som han gör för att köra fjolårsbil. Jag tycker att han gör en bra insats. Jag har tävlat med han flera år och han är en väldigt komplett förare. Ser vi allt jämt. Ekström och Timo Scheider. De har ingen anledning att gå in i depå än, verkar de tycka. Nej. Kan däremot rösa på rätt bra där framme. Däremot går teamkollegorna Kristensen och Tomček in. Även Di Resta från femteplatsen går in. Ser det ganska avgörande för Kristensen och Tomček hur rätt fort de får nu. Eftersom de ligger så pass 4,1. Har vi Kristensen då? Hinner han utföra det där? Verkar så som han har gjort det. Där har vi honom. Di Resta. Di Resta fick in lite långsammare depå, så 5,2 där. Ja, nu är det på sjundeplatsen då kan man säga. Femteplats just nu, men Ekström, eller sjundeplats just nu, ja. Ekström och Timo Scheider är kvar där ute. Man håller sina depåstopp lite. På det resta en gång. Snabbaste partierna här. Mot Chevankurvan. Sen ner mot Marlboro efter det. Ja, den ser rolig ut den här banan att köra. Fantastiskt fin bana. Otroligt fin karaktär och flyt i banan. Med både blandade kurvor, snabba och långsamma. Och verkligen, för att kunna åka fort här så måste du lära dig utnyttja hela banan. Och du ser ju här i utgången, de är en bra bit utanför vita linjen. Det är också ett problem emellanåt för sanden kan blåsa in här och nu ser vi förresten Ekström dyka in i depån. Ja, den maskerade han väl. Ja, det var en sen kanske. Bara hoppas att det blir ett bra stopp här nu. Det är
Ekström, nummer ett på bilen, den regerande DTM-mästaren. Hur långt tid tar det? Ja, 3,3, det är bra. Det är snabbare än konkurrenterna gjort tidigare nu. Det är bra av Audi-teamet och Frote där. Kommer den ut som solklar tvåa just nu eftersom Scheider är kvar ut på banan, men långt, långt före Christensen och Tomczyk. Ja, det var bra stopp där. Kul att mekanikerna som då har pressen på sig att verkligen leverera nu när han är i ledning, att verkligen håller huvudet kallt och får till det. Det är ju lika viktigt att de fungerar. Det är ju liksom en lagsport det här, trots att man tror att det bara är upp till föraren, men när det är depåstopp inblandat så är det ju lika mycket lagsport som någonting annat. De håller huvudet kallt och får till ett perfekt stopp för honom. Och Scheider då, den enda som inte har gjort sitt första depåstopp. Väljer att köra ett varv till där. Han kanske blir lite överraskad när Ekström gick in. Jag tror inte riktigt han var med på det. Han dök väldigt sent, Mattias, där. Han har sett brukar de gå in samtidigt för att försöka utnyttja det. Så avslappnad ut där inne i bilen, tycker jag, Scheider. Ja, nu kommer han nog i depå, tror jag, här. Jajamän. 60 km i timmen. Det är väldigt långsamt där när man är i ledning. Det är Ekström. Gäller för Timo att göra ett lika bra stopp som Ekströms. 3,3 hade. Oj, 2,2 i en sekund. Men om klockan var snabbast jag sett i så fall den här säsongen. Nej, det kan inte stämt där. Här går han i alla fall ut och in på andra plats. Ekström fortsatt i ledningen efter ett depåstopp. Det är en kritisk del avklarad. Hade 2,2 stämt så hade han ju varit före Ekström ut. Så jag tror att klockan var lite snabbare än vad det verkligheten var. Ser vi Tom Kristensen sätta snabbaste varv i racet. Då har han fått på några bra däck. 1.33,7 och det jämfört med då Gary Paffes 1.34,4. Ska då vara ett banrekord med god marginal där, om det stämmer. Verkligen. Det gäller ju då verkligen att utnyttja första varven här när däcken är nya. Och bara försöka sätta kvalvarv efter kvalvarv egentligen. Vi är med det resta igen. Får inte vara med än så länge. Det verkar vara något krångel med kameran där. Resta som tappade en placering under depåstopparna har släppt Jamie Green förbi sig. Ryggen på honom vi ser nu. Så Jamie Green gjorde sitt misstag i ingången där, svängde in för sent. Men kommer ut ganska bra ändå. Går ner mot en höger-vänster variant här. Väldigt sen inbromsning in i högen här. Genar lite över curbsen och sen lite gaspådrag innan man går in i vänstern här. Och så försöka få med sig utgången och utnyttja hela banan ut där. Sen är två kurvor kvar ut i start och mål. Ekström är före 0,7 före Scheider där. Här har vi en liten batalj. Det är Mattias Lauda där, ja. Mattias Lauda som jagas av, tror det är Alexandre Prema, va? Alexandre Prema, ja. Fransmannen. Som kommer från FG Euroseries. Och ser vi Ralf också. Inte riktigt hänger med i tempot där. Startade som 19:e och sista bil har väl klättrat någon placering. Men långt upp lär inte bli några DTM-poäng idag heller för lillebror Schumacher. Men det är klart, långt kvar att köra och ett depåstopp till ska alla göra. Då kan det hända mycket. Det gäller ju verkligen för Mattias att hålla huvudet kallt nu när man med 7/10 på den här banan är inte speciellt mycket. Det räcker med ett litet misstag, tappa ut den utanför spåret. Det är lite sand där och du får backa av och då är Timo uppe direkt bakom. Ja,
det är ingen dålig förare han har bakom sig. Scheider som leder mästerskapet har varit tvåa, tre gånger, vunnit ett lopp hittills. Varit kört väldigt bra, väldigt jämnt. Han tog sig även om Mattias då på Norrisring i sista kurvan på sista varvet. Så jag hoppas att det inte blir någon repris av det nu. Mattias verkligen bara håller tätt här nu. Titta in oss just Scheider då. Till bankkurvan där han kan inte överväxa ner utan han håller bara upp tempot. Och så Spengler, Green och de resta. Där man 6-7an. Han är i Margo-kurvan. Kristensen och Tomczyk. Kristensen har ju dratt ifrån Tomczyk nu. Nu såg vi även när han satte snabbaste varv i racet. Och närmade sig faktiskt då både Mattias och Timo. Ja, går fort nu dansken. Som har varit trea som bäst den här säsongen. Som bara ligger sjua i mästerskapet. Det är alltså så där värst lyckad säsong hittills för Tom Kristensen. Men trea idag ligger han alltså. Snabbaste varv hittills. Vad är det som gör då att matcherna har så svårt att hänga med just här? Jag vet faktiskt inte exakt, men det är ju en inställningssak. Ibland så får man till bilen bättre. Mercedes har ju haft lite trubbel att få till den just på den här banan. Ser vi Spengler in i depån då. För sitt andra depåstopp. Bruno Spengler från Kanada. Igen. Samma sak som hände på Jamie Green förra race på Norrisring, att tankriggen åker med ut. Det var precis att han fick av den där. Det är lätt hänt. Hur mycket bensin hinner de fylla på den där? Jag är osäker på det, men här ser vi en repris på det. Svårt att få av den där. Han håller upp handen. Och han ger sig inte, men han får med den i alla fall. Och Norrisring så följer det med ut hela vägen till första kurvan innan den flög av. Och det var då på Jamie Green som var i ledningen. Någon en liten misskommunikation mellan Lollipopmannen och tankmannen där. Ju, alla vill ju verkligen få iväg han så fort som möjligt. Och då gäller det ju dock att alla ska vara klara. Ser att Jarvis, Schumacher... Han har gått in i depån också för en andra gång. Maro Engel också. Men ingen av tätförarna då än. De avvaktar nog ett varv eller två till. Nähä. Ska vi se om inte det... Det är Jamie Green vi åker med nu. Mercedes har en tendens att göra tidigare depåstopp här. Det är någon taktik med det. Lite längre då, på grund av tankningen. Men ändå bra stopp av Jamie Green. Det resta då. Ska han ta sig in i mål? Så det är Timo Scheider vi åker med här svart. Nej, förlåt. Det är Mercedes. Det resta som vi åkte med där. Flera kamera. Bilder från hans bil idag. Där dyker han in i depån. På det resta, ja.
jämföra med Jamie Greens 4,7 sekunder. Klockan tickar på här. Vad händer med Paul Di Restas bil? Nej, jag får inte på bakdäcket. Aj då. Tappar massor där Paul Di Resta. Spengler Green, han förbi. Lauda, han... Och där kommer Jarvis. Och Susie Stoddart är det som ryker lite grann där också. Stoddart nu bakom Jarvis. Men då har ju Susie ett depåstopp till att göra också. Och här ser vi en riktig fight. Ralf Schumacher. Som väl... Det är Ralf Schumacher, Maro Engel, ja. De var ihop lite i Tarzan-kurvan. Ser vi att Schumacher klättrar så sakta ligga uppåt ändå i fältet. Nej, bättre race pacing, kvar pace i alla fall. Och Alex Prema, fransmannen vi pratade om tidigare, har gått av i, vad är det, Chevlank-kurvan. Och där verkar han sitta fast. Ja, där kommer han inte ifrån. Undrar om det blir safety car på den, för det är ju ganska... Det är ju snabbaste kurvan på banan. Ja, det lyser gult nu i alla fall. Han står i utgången där. Han står inte speciellt bra där. Så det räcker med att en förare till gör ett misstag där. Det är djups grusfålla där. Ser vi, han gräver ner sig själv när han springer. Här får vi en repris på Paul Di Restas krånglande depåstopp. Ja, det är hjulbulten på bakdäcket som har fastnat. De har fått av den. Nej, de får gå tillbaka till det gamla däcket igen. Nej, de har till det där. Är det ett nytt reservdäck de får på där? Ja. Då? Men oj vad tiden drog iväg där för Di Resta. Bara 6 sekunder på det stoppet. Nu är det på 11:e plats. Han kommer ju klättra när de där framme gör sina depåstopp. Men fortfarande 6 sekunder. Det är mycket tid på den här banan. Fick åtminstone släppa Green och Spengler rejält. Förbi sig där. Di Resta alltså. Här ser vi Mattias gå in för sitt andra depåstopp. Och Timoshaj, han fortsätter ytterligare ett varv. Precis som vid första depåstoppet då så går Ekström in före Scheider. Det gick ju väldigt, väldigt bra sist. Jag vill se om han kan upprepa. Vad får till nu? Tankningen så inte den strular. Ja, se 3,3 sekunder. Vilket vältrimmat maskineri de har där i Ekströms team. Jag tyckte Jamie Green gjorde bra stopp på 4,7, men det här är ju mer än en sekund snabbare. Problemet är nu kommer han ut i trafik där. Hoppas på att han flyttar sig där. Rockefeller ska i och för sig in i depån här snart. Hoppas att han inte går runt för länge där ute framför Mattias. Bernd Schneider får också ett snabbt, bra depåstopp. Kan han behöva, ligger ganska långt ner i fältet. Förhoppningsvis går Rockefeller in nu direkt. Han har ingen skyldighet att flytta sig för Mattias på grund av att de slåss ju faktiskt fortfarande om placeringarna framme. Så det är ingen blåflagg för honom. För just för tillfället ligger han ju faktiskt före Ekström. Men det verkar som han släppte Ekström i alla fall. För Mattias klättrat upp till en fjärde plats. Då ska vi forsla Remas bil av. Ja, där ser vi. Det är ett riktigt förarmisstag. Han tappar baken i ingången. Helt enkelt när han backar av och man ser att han inte är nöjd. Vi ser bland kurvan där uppe, snabbast partiet. Där backar de av en, går ner en växel. Precis när han backar av där och svänger in så tappar han baken. Han har överstyrd ingången där. Och så har vi Scheider in i depån, loppets tvåa. Ja, det går långsammare än det gjorde för Ekström. Långt mycket långsammare. Det känner Mattias bra på, tror jag. Kommer Ekström då? Scheider är nu långt efter. I alla fall om vi jämför med de 0,7 han hade tidigare. Nu
har han en del att jobba på Scheider för att komma upp igen och hota Mattias Ekström där framme. Klar ledning för svensken just nu. Han ser så lugn ut. Han fokuserar mer. Timo Scheider som leder alltså. Här kommer Rockefeller ut. Kommer på en tionde plats precis bakom det resta. Har Bernd Schneider, rustinerade Bernd bakom sig. Ser man klara att hålla honom bakom sig nu när han fortfarande... Ja, Bernd bromsar på sig där. Och nu kommer han inte kunna åka om ändå, för det är gul flagg nere i detta parti. Den kommer ner till här. Lite vågat av funktionärerna att låta racer gå på när det fortfarande är säkerhetsarbete i absolut snabbaste kurvan på banan i utgången där. Det är lite skillnad från svensk racing. Där de hade plockat ut safety car för ganska så många varv sedan. Christensen då. Går in för sitt andra stopp tillsammans med Tomček också. Han hängde på bakom. Trean och fyran som har fightats rätt hårt hittills i det här loppet. Legat nära varann. Christensen 4,5. Ja, 2,10 lär ta Tomček in. Det är inte tillräckligt mycket. De tar inte in en värt heller på Ekström, eller de tappar snarare lite i depåstoppet. Tappar nästan en sekund på Ekström där som gjorde 3,3 i klockan. De tar in lite på Scheider däremot, men nu ser vi att det är väldigt utspritt första fyra platserna. Ingen riktig fight där just nu. Men vilken Audi-dominans det är, 1, 2, 3, 4. Tänk om detta håller sig till målgång. Vi har ju verkligen Audi visat att de är en klass för sig själva. Kul, lustigt att, eller vad ska man säga, flaggvakterna tar ut, funktionären tar ut Prema på banan igen. Boxerar ut honom och låter honom fortsätta. Det kan ju bli ett litet trubbelmoment där du får grus ut på banan. En bil full med lekakulor som de släpper ut. Jag undrar även hur han hoppa in i bilen så snabbt igen, för han klev ut och uppe vid räcket igen. Men Prema då? Han måste bli tillsagd att hoppa i bilen igen och spänna fast sig och åka ut igen. Ja, tydligt det. Han såg inte ut och så sugen på att köra vidare. Klev genom lekakulorna. Sjönk med någon decimeter varje gång han tog ett steg. Här ser vi Jamie Green. Jagar Bruno Spengler. Green, totalt tvåan i mästerskapstabellen inför det här loppet. Inte nöjd med någon sjätte plats här inte. Nej, det var ju omvänt förhållande förra gången på Nordensring när Spengler jagade Green. Här ser vi Ralf Schumacher bromsa på sig. Och även Katrin Legg. Nej, Maro Engel. Maro Engel är det som får problem där. Tappar den i ingången på Tarsan-kurvan. Scheider har väl kommit lite närmare Ekström kanske, det är väl det så jättemycket, men ändå lite grann. Nioåringen som dominerat den här säsongen hittills. Jämfort. Mattias och Timo. Och 1,6 efter. Så det är jättemånga omkörningar tidigare i Formel 3-loppet. Nej, banan är ju tyvärr lite så att den är svår att ta sig om på. De här snabba kurvorna gör att det blir mycket följa om. Och helt enkelt de som talar bäst är den som kommer, om inte gör några misstag, hålla in i mål. Här ser vi dock lite bataljer på banan. Om det är Rockefeller och Timo Schneider, nej, eller förlåt, Bernd Schneider. Åttonde platsen där tror jag.
Och rejäla avstånd har det blivit. Green på sjätte platsen är 14,5 sekunder och sen hela 26 ner till Di Resta som ju tappade nästan allt det där på sitt depåstopp. Marcus vinkel och går upp och visar sig för Bernt. Placeringar hittills. Då har ju Prima och Albers mer snurrat av banan. Fighten om åttonde och sista poängplats. Rockenfeller har den just nu, men Schneider och Winkelhock. Winkelhock är riktigt tätt bakom honom. Men det är ju lurigt läge för Schneider. Han vill köra om, men han får se upp bakåt hela tiden också. Ja, framförallt Rockenfeller vet ju, det finns ju egentligen två ställen att gå om på banan. Och då gäller det verkligen att få med utgångarna innan så att han kan täcka upp där. Bernt är ju rutinerad. Samtidigt som han inte vill göra något dumt omkörningsförsök och tappa då vinkel upp bakom. Mattias Lauda i bild tillsammans med Ralf Schumacher. Se om Mattias Lauda vågar på ett omkörningsförsök här nere i Tarsankurvan. Han går ut och visar sig i alla fall, men det är för långt bak. Är för långt fram, förlåt. Annars är bästa omkörningsställe på banan där det är. Verkligen bjuder in till att försöka bromsa sent. Schumacher håller honom stången då än så länge. Och i täten hoppas vi snart få se att Ekström fortfarande håller Timo Scheider stången. Vi skulle ju så hemskt gärna vilja se en svensk seger. Han behöver ju en seger, Mattias. Mattias Ekström alltså i ledningen på Sandfort. Vi är strax tillbaka härifrån med upplösningen av det här DTM-loppet. Tillbaka på Sandfort där Mattias Ekström leder DTM-tävlingen med 13 varv kvar. Och ser vi även Mattias Lauda får en under investigation-skylt. Alltså han har hittat på någonting dumt. Men om det var att han var i kontakt lite med Ralf tidigare. Se vad som händer där, vad domarna säger. De var riktigt nära där efter att de hade klarat Tarsankurvan där. Han var ju på Ralf i Tarsankurvan. Undrar om det är någonting där. Det är väl extra känsligt att vara på Ralf också. Som är ny i DTM och kommer direkt från Formel 1. Och i Tyskland är han ju otroligt stor. Så man ska nog passa sig för honom lite. Här ser vi Audi-gänget. De måste vara otroligt nöjda med so far med 1, 2, 3, 4. Det är väl bästa resultatet hittills som detta håller sig. Ser vi även att Timo Scheider har ju knappat in lite på Mattias. Medan Tom Kristensen och Martin Tomczek inte riktigt hänger med i tempot. Och sen ytterligare längre ner har vi då Bruno Spengler och Jamie Green som verkligen inte hänger med i Audi-tempot idag. Och till skillnad från då Norrisring, även Norbert Haug som även då är väldigt involverad i Formel 1-satsningen för Mercedes, McLaren. Han kan inte riktigt vara nöjd med dagen. Med helgen rätt sagt, för varken kval eller race har vi gått sådär bra för Mercedes. Här uppe med Timo Scheider som jagar Mattias Ekström. Snabbaste partiet där då. Precis. Ser vi att Scheider är lite snabbare de senaste tre varven. Nu
lätt bromsa i Marlborg-kurvan ner. Saktar man in lite för att få med sig utgången. Det är ju väldigt tekniskt krävande den här Zandvoortbanan, och det gäller ju att ha rutin från banan för att kunna vara snabb här. Det är svårt att komma som nybörjare här, men det tar ganska många varv innan man kommer in i den här banan. Timo, ja, han är snabb här. Jag tror inte Mattias kommer göra om misstaget han gjorde på Norris, ingen släppa förbi honom som han gjorde där. Jag passerar faktiskt Timo på sista varvet i sista kurvan. Nu är de tillbaka där på 7/10, 8/10. Det var vad det var innan depåstoppet. Vad har Timo tagit in då, nästan 7/10 på Mattias sedan de var i depå. Ja, här får man lite känsla av hur uppbyggda kurvorna är. Ja. Som en velodrombana. Det är verkligen upp och ner på den här banan och lätt att göra misstag. För kurvorna bjuder verkligen in för att ladda ordentligt in. Men sen nyper de åt i utgångarna. Så man får passa sig lite där. Nu ser vi Timo. Och Ekström som behöver den här segern. Den regerande mästaren ligger bara 4, får vi väl ändå säga, i tabellen. Om det skulle stå sig resultatet det här då, så skulle han väl klättra upp till en andra plats, tror jag det blir. I och med att Jamie Green, som ligger 2 just nu, bara är 6 i loppet. Det blir bara 3 poäng i så fall till honom och 10 till Mattias. Så en andra plats i potten då i mästerskapstabellen. Scheider kommer leda mästerskapet även efter den här tävlingen då, om det de placeringarna som är nu står sig ända in i mål. Men mycket kvar att köra förstås. Men det vore ju alldeles perfekt om Ekström, som ju faktiskt fyller år imorgon, också kunde få sig en liten födelsedagspresent som han önskade sig i intervjun där innan. Han gjorde ju faktiskt så här förra året, om inte jag minns mig, att det var på Mugello förra året, att han gav sig själv en födelsedagspresent genom att ta hem segern. Och DTM-loppet gick precis på hans födelsedag. Det vore väl fantastiskt kul om man kunde få göra det i år igen. Jag såg att Catherine Legg var inne i depån. Inte riktigt varför. Här följer vi i alla fall Ralf Schumacher och Mattias Lauda. Mattias har inte släppt Ralf ännu. Vi har inte fått någon mer information om från domarna där. De skulle se vad han har hittat på Mattias där. Ser vi Rockenfeller då, som håller 8:e och sista poängplats precis före Bernd Schneider. Så lurar vinkelhopp bakom dem. Det har stått sig så ganska länge nu. Bernd jagar precis bakom honom nu. Han har inte gjort några större misstag än då, Rockenfeller. Det var mentalt jobbigt att ha en bil så där tätt bakom sig hela vägen. Det gäller ju att inte titta i backspeglarna för mycket, utan bara fokusera på att inte göra själv misstag. För så länge inte jag själv gör misstag så kommer han inte om. Det är så man måste intala sig. Och Rockenfeller gör det ju bra nu. Har Bernd Schneider så tätt in på under otroligt många varv, så det är svårt att inte titta i backspeglarna, om man säger så. För den är ju helt Mercedes-fylld. Bernt är väl också en, som sagt, han är väldigt rutinerad och vet ju hur han ska visa sig för att stressa. Detta kan ju vara någonting för vinkel och bara ligga och avvakta bakom och vänta på att någon framför honom gör misstag. Men jag tror Bernt så kommer inte han nöja sig här, utan han vill ju försöka, för han ligger ju så pass nära, det är 3/10 som skiljer. Och det är ju stor skillnad på 0,9 och bli utan poäng och 0,8 och få åtminstone en poäng då i tabellen. Precis, de där poängen är värdefulla. Trots att det bara är 1 poäng så är det verkligen värdefullt att få med det i bagaget hem. Ser vi fint Mattias och Timos bilar går.
Många kommer ut med överstyrning där medan deras sitter verkligen när de går på gas. Ser vi om inte det är Oliver Järvi som kommer in i depå. Det lät inte så bra. Det är växellåd. Vi får information att det har varit växellåderas där. Jarvis bil rullas in i verkstaden då. Ja, det är växellådan som har rasat för Oliver Järvi som tyvärr får bryta Sandfort-racet här. Tråkigt för Oliver. Med 9 varv kvar tog tävlingen slut för honom. Lite stilstudie här på toppduon Ekström och Scheider som alltså legat 1 och 2 ända sedan starten. Förhoppningsvis ser det ut så in i mål också. 8 varv kvar nu. För födelsedagsbarnet Ekström som blir 31 imorgon. Ja, det är väl det bästa en restförare kan önska sig där, att få vinna på sin födelsedag. Det gäller ju bara att han håller undan nu för Timo. Tror han har det där i bakhuvudet som hände på senast när han släppte Scheider förbi sig? På Norrisring. Ja, framförallt så har han nog att han inte tänker göra om samma misstag igen. Mattias är ju otroligt fokuserad och vet ju verkligen vad han vill. Så jag tror, om jag känner honom rätt så gör han inte samma misstag igen. Sen är det ju alltid lättare för som Timo nu att jaga Mattias. Trots att han har lite mindre downforce på bilen och vingarna så är det ju alltid lättare att ha en referens framför sig. Kunna bromsa lite senare och försöka komma på gas lite tidigare. Det är Katrin Legg som har kommit in emellan. Borde väl få blå flagg här. Så att inte hon förstör någonting för Bruno Spengler och Jamie Green där. Ja, det är inte meningen att hon ska bromsa upp Spengler. Nej, speciellt inte nu när han har Jamie Green bakom sig. Så vill han inte tappa fart nu. Problemet är att redan nu så tappar han luften på sina vingar. Aerodynamiken fungerar inte perfekt. Så det gäller att hon flyttar sig. Man brukar vara ganska rutinerad på att så fort de ser en blå flagga svänga undan. Mattias håller undan bra ändå. Han gör ju inga misstag. 7 varv kvar då. Med helikopterperspektiv på det hela. Det är konstant de här 7-8 tiondelarna. Ja, 6.45. Ja, så där nära har han inte varit på nästan hela loppet, Scheider. Men det är klart, Mattias bara håller huvudet kallt. Så ska han inte få något tillfälle att köra om. Sen gäller det för Timo att inte överladda heller för att komma ikapp Mattias och göra misstag. Det är lika lätt att göra misstag som tvåa. 6 tiondelar efter igen. Han bromsar sent där Timo in i Tarzan-kurvan. Medan Mattias nog lär kunna få en lite bättre utgång. Ser ni havet skymta längst upp till höger i bild också. Bara några 100 meter alltså från kusten den här banan. Det ligger ganska fint där. Ja, otroligt fint. Det är ett riktigt semesterparadis. Sandfort och väldigt uppskattat bland förare, publik och sponsorer den här banan. Och så länge vädret är fint så är allt på topp här. DTM Racing är ju otroligt populärt i Holland också. Men hemmahoppet Alberts, han försvann efter bara något varv här. Så nu får de väl heja på Ekström då istället. För tyskarna ska väl inte vinna. Nej, Alberts bröt tidigt med tekniskt fel. Jag tror rattstången gick av för honom när han gick ur Renault-kurvan och han gick rakt fram och in i räcket.
Gary Paffett inte bättre än 11 då, som har tidigare banrekord här. Man ska tänka på att han kör ju fjolårsbil nu då. Tidigare var han ju fullt uppbackad av Mercedes med bästa förutsättningar, och då var han också i topp. Håller sig konstant på 6/10 eller där. De åker jämfört Timo och Mattias. 5 varv kvar då. Man kan ju se vilken skillnad det är på ingångsspårval på Mattias och Timo i första kurvan. Mattias går mycket högre upp och försöker få med sig utgången, medan Timo verkligen dyker för en sen inbromsning. Och det är ju ganska vanligt när man jagar att man verkligen vill bromsa lite senare för att komma ikapp. Men så får man sota för det utgången. Det är också mycket för att stressa Mattias att Mattias backspeglar fylls upp med en svart Audi i varje inbromsning. Fem tiondelar nu. Tatt in en tiondel i första delen av banan. Problemet Timo får nu, om han kommer närmare här nu, så tappar han ju downforce på bilen. Då är det svårt för honom. Nu sliter han även med däck. Rockenfeller och Schneider. Där är de. Hänger ihop. Bernt åker lite tajtare ingången på Kivlankurvan, medan Rockenfeller tar ut och verkligen försöker hålla uppe farten. Vinkelock hänger inte riktigt med där. Men Bernt är verkligen upp och nosar nu. Han har varit ju under flera varv här nu. Tre tiondelar fortfarande. De åker jämfort kan vi säga. Ja, verkligen. Vilken mental... Vad jobbigt det måste vara. De måste vara fullt fokuserade där hela tiden. Båda två när de ligger så fruktansvärt nära. Schneider letar och letar och letar. Mental press på Rockenfeller här att verkligen hålla huvudet kallt och inte titta på backspeglarna. Så Katrin Leggo i depå. Där hon troligtvis bryter också tävlingen. Det är också ganska tufft att Bernt att inte vara på toucha på Rockenfeller ännu heller. Han har inte rört honom. Han är verkligen... Han håller den här metern eller två i varje inbromsning till godo. Se om han försöker i första kurvan. Oj. På nästa varv eller varvet efter det. Där svängde han in lite för tidigt. Han svänger in lite tidigare för att kunna ha lite zon att drifta på, för att han tappar ju då downforcen han ligger bakom. Han gick in lite tidigt i Chevron-kurvan och gick på kantmarkeringen och tappade lite. Jag tror han är snart i kapp igen. Han är ju säkerligen snabbare än Rockenfeller, men det finns inga omkörningstillfällen för honom. Det kan också bero på att de är olika snabba på olika delar av banan. Och just vid de här två omkörningstillfällena som finns, då Tarzan-kurvan och ner mot Marlboro-kurvan, så är antagligen Rockenfeller lite snabbare. Då är det svårt för Bernt att ta sig om. Liten lucka nu, litet andrum. Här får vi reprisen på vad jag pratade om tidigare. Han svänger in lite tidigt där. Och så kommer curbsen. Ser du mycket tajtare han ligger där. Där går han på curbsen och tappar bilen. Så han åker ut i utgången och i löskummet lite och tappar då distans på Rockenfeller. Litet misstag från Schneider alltså. Frågan är om Ekström ska klara de här sista tre varven utan att göra något. Ja,
har Scheider tätt i rygg nu, närmare än någonsin tycker man på varje bild vi får se här. Det är avståndet nu med två varv kvar. Ser du, han dyker verkligen inbromsningen ner mot Tarzan-kurvan och sen drar Mattias utgången. Hoppas nu inte varvningen här ställer till med någonting. Jag tror det är Susie Stoddart i den vita Mercedes-bilen här framför. Jag är helt ute på. Bara Susie flyttar sig nu så att hon blandar sig i tätstriden här. Det är otroligt viktig tid här nu. Två varv kvar att köra. Det gäller att hon går åt sidan direkt. Måste hon verkligen flytta sig, för nu tappar Mattias. Ja, nu går hon åt sidan. Bra där. Hillen Ekström förbi. Bra det. Timmer får svänga in lite för tidigt, så han tappar nog lite. Mattias kanske tjänar på det här. Nu vill vi se vad avståndet är nu. 15. Ja, en tiondel tjänar Mattias i alla fall på det här. Och vad händer här? Hur Schneider på väg förbi Rockefeller? Det är... Jag kan inte Vinkelock utnyttja det här då. Jo då! Marcus Vinkelock tar båda två på utsidan och tar sig om. Från tionde till åttonde plats Vinkelock, och så är Schneider nu före Rockefeller då, men... Och här ser vi leende från Audi. Det var ju då Bernd Schneider som utnyttjade in i Malbökurvan. Sen hängde han på utsidan och Rockefeller vägrade ge sig. Och så utnyttjade då Vinkelock att de krokar ihop lite. Här är vi ute på sista varvet nu. Ekström håller undan, inte långt kvar nu. Fäll in backspeglarna nu, Mattias, och håll ihop det här. Ser vi en fokuserad Timo Scheider. Ja. Här ska väl kunna gå vägen på Mattias Ekström. Några kurvor till bara. Ja, här vinkar publiken i alla fall hej vilt. Ja, då, Mattias klarar det här. Jajamän, bara målrockan kvar. Där ser vi flaggan. Ja, kul för Mattias. Det var inte mycket som skilde till slut, men Mattias Ekström tar säsongens andra DTM-seger, sin tolfte i karriären, och klättrar till andra plats i mästerskapet. Vi ser att det blir fyrdubbelt Audi i topp. Otrolig prestation av Mattias, och det är bara att gratulera till segern och födelsedagen. Så det är en otroligt fin födelsedagspresent han gav till sig själv här. Och Audi, vilken prestation. 1, 2, 3, 4. De har verkligen fått ihop det här. Spengler blev bäst då av Mercedes-förarna på en femte plats. Och med de här resultaten får vi en mästerskapstabell som toppas då fortfarande av Timo Scheider på 40 poäng. Ekström tvåa nu, 35 poäng. 5 poäng bakom med 5 tävlingar kvar av den här DTM-säsongen. Gott om tid för Ekström att klättra en placering till och upp i topp. Jamie Green tappade då från andra ner till tredje plats. Di Resta tappade från tredje till fjärde. Och Spengler ligger kvar på femte platsen. Och dagens vinnare Mattias Ekström, alltså, var härligt. Säsong.